Mitt namn är Frida och just nu befinner jag mig i Antarktis. Jag är här ombord vårt skepp Arctic Sunrise tillsammans med forskare som ska dra ubåtar ner på havsbotten. Vi gör det här för att vi vill etablera världens största havsreservat här i Antarktis. Allt det här hade inte varit möjligt om det inte vore för din ekonomiska stötta. Det betyder otroligt mycket för mig och alla andra besättningsmän som är ombord på vårt skepp och veta att det vi kan göra, att det är ni som gör det här möjligt för oss att göra det här. Så ett stort, stort tack från alla oss här ombord till er som gör detta möjligt.